Gud förmiddag. Klockan är 11:30. Vad har kameran ena här borta? Ja, jag har inte mått så bra denna vecka. Jag mår fortfarande inte helt hundra. Men vi ska gå ut på mig i alla fall. Försöka komma ut. Mitt boendestad, hon hjälpte mig att komma ut igår och handla. Jag mår skit helt enkelt. Men det ska bli bättre. Det måste bli bättre. Så jag ska ut nu och ta mig på mina och sen ska jag bara ha lördag. Bara liksom försöka komma tillbaka på mitt sätt. Sen om det är bra eller dåligt, det är skitsamma. Men vi ser om jag bidrar. Sen, ha det gött. Hej. God kväll. Klockan är snart 7:20. Jag har fyndat den här. Eller fyndat, jag behövde den. Den almanacka som jag ska ha skrivit lite i och så. Och sen har jag fyndat den här ryggsäcken. Och jag har öppnat upp och kan visa att jag får på plats med den här. Det är inte så mycket grejer i den, men det är ändå saker i den. Så liksom, jag kan stänga den också, men det är lite svårt när jag har kameran i handen. Och jag tycker den är så cool. Nu är det dumt med ljuset, men den är så fräck. Här på axelbanden, om man ska kalla det för, är det den här knipsaren. Och den knäpper man precis över bröstet. Så sitter ryggsäcken mycket bättre och jag provar faktiskt den och det är sant. Alltså den satt så skönt på ryggen. Så det borde nästan alla ryggsäckar ha. Så såg det ut faktiskt. Jag tyckte fräckt liksom att jag älskar militärgrönt. Alltså den plushiga grejen. Så detta var faktiskt liksom att det var lite brunt, orange, grön naturligtvis och så då svart. Faktiskt. Sen är det en till ficka där. Och här är faktiskt prislappen. 349. Och jag betalar 199. Så jag är jättenöjd. Och här är min gamla ryggsäck. Också riktigt nöjd med den. Så där är ju det stora facket och sen lite mindre fack där. Men här är det två. Jag tror faktiskt, nej. Om man slår ihop det facket med det facket så blir det större än det facket. Det blir det faktiskt. Men de är lite mindre i och med att de är två var för sig. Och hur mår jag? Jag mår bättre, men lite som igår. Jag ska jobba imorgon. Jag ska gå ner och prova. Gå ner i alla fall så får vi se vad som händer. Jag kan inte pressa mig själv för mycket just nu. Jag måste ta det lugnt nu. Jag väntar på det här jäkla mötet på Försäkringskassan. När det är klart så kan jag nu slappna av mer. Och sen börjar min praktik. Så ligger det till nu. Jag är nöjd. Jag är jättenöjd. Livet går vidare. Det är ju så. Så får vi se när jag vidgar nästa gång. Så ska jag använda min ryggsäck. Jo, nej men. Fan alltså, shit.